Jag känner både att jag hyllar filmen Sameblod, den här frillan, men också filmen Björn Borg som också aktör nu. Men det bjuder jag på. Jag har hört på sistone, senaste åren, att det är en samisk boom just nu, en trend. Och på the record så har den där boomen nu pågått ungefär, ja, runda slängar, 10 000 år. Men Sverige är som vanligt lite sen på plats. Det som jag ändå hoppas på av den här så kallade boomen, för trots att samer i olika genrer och pryder omslag i vackra tidningar, så har vi ändå det faktum att det bara för någon vecka sedan kom en dom som säger att vi inte har rätt till någonting. Vi har inte rätt ens till de områden som våra förmödrar och förfäder har hållit levande för att vi ska kunna låna den korta tid vi är här och för att vi ska lämna vidare till nästa generation. Så även om det är en boom så är det så mycket mer som saknas. Jag önskar så innerligt att det kommer en dag när ingen på den här jordklotet, inte ens i demokratiska landet Sverige, behöver gå till rättegång för att argumentera för något så basic som att jo, jag finns visst.